otäck båtolycka skedde under onsdag norr om Similanöarna i Thailand. Här kan man se hur människor tvingas kasta sig från båten samtidigt som det snabbt sjunker ner under ytan. På turistbåten befann sig omkring 20 personer, varav flera ska ha varit från Norden. När olyckan var ett faktum och båten plötsligt började ta in vatten. Kaptenen skickade ett nödanrop till en annan turistbåt som kom fram i sista sekund. Det var någonting som hade gått in i propellen och slagit hål i skrovet. Och båten började ta in vatten och ja, man ser på bilderna hur fort det går, den vattenfylls. Och folk får ju kasta sig halvt över huvudet ut och ja, lämna kvar allting på båten helt enkelt. Vi hade ju tur att våran båt lade så pass nära så att vi kunde åka och hjälpa till för att det är 80 meter djup vatten där. Det är ju fortfarande folk kvar i båten när den sjunker. Hur tog de sig ut? Ja, det är ju, man ser på bilden där, det är en som faktiskt är kvar när båten försvinner ner under ytan och blir uppdragen där. Så att, det var verkligen med små marginaler. Ett tag så började man nästan tänka att kommer det här gå, men det var precis på det. Då kan man minst sagt säga att ni alla hade änglavakt. Ja, verkligen. Det finns nog inget bättre ord för det. Alla passagerare överlevde mirakulöst nog den otäcka båtolyckan.